Det var ett halvår sedan. Jag skulle inte vilja säga att det är mitt fel. Nej, jag tar den bollen. Du tar den bollen. Jag skyller på Mats. Ja, det var ett halvår sedan vi körde en sån här vlogg. Det var någon gång runt... Nej, inte ett halvår sedan. Nu överdriver jag. Det var någon gång runt jul. Veckor sedan. Mm. Men nu är det ny kurs och nu är jag med som kursansvarig. Då tänkte jag att vi ska köra... ordning på tåg. Ja, precis. Då tänkte jag att vi ska köra de här vloggarna. Och det här ingår ju som en del i den här kursen, individuellt mjukvaruutvecklingsprojekt. Och vi kommer att ha en vlogg varje vecka, minst. Det kanske till och med blir två nu så här i början, för vi har lite andra grejer på gång också. Och det som är nytt för nu är att vi tänkte oss att vi ska ha med någon, ni ser att det sitter någon där nere. Vi ska ha med någon varje gång från något annat ställe eller från det här stället. Eller ja, bjuda in lite folk. Och med oss nu så har vi Tobias Olsson, som är en av våra kollegor och sitter lite längre ner i korridoren. Du ska få presentera dig lite snart. Det låter bra. Du, ja, precis. Vi tänkte bara kort kanske säga några saker om vad som gäller för kursen nu. Var vi ligger, det är ju dags för påsk här. Det är ju så, den här perioden är ju lite knepig i det att påsken kommer och skär av så här tidigt och sen kommer det vara lite andra röda dagar och sådär också. Och ni ska jobba i ett projekt och som har kalenderveckor som rabblar på. Ni får ju tänka lite på det här när ni planerar er tid också. Det är inte riktigt tänkt att ni ska sitta och jobba på de här röda dagarna som kommer. Men nu är vi väldigt tidigt i projektet och de flesta, nästan alla, har lämnat in någon form av vision. Så vi vet, och ni vet ungefär vad ni ska göra. Och de har vi gått igenom nu, jag och John, och vi kommer att börja publicera vilka grupper ni kommer att jobba i. Och det kommer att dyka upp här under gruppindelning. Förhoppningsvis kanske redan finns ute nu när ni tittar på det här faktiskt. Mm. Där har vi ju försökt sätta grupperna på sånt sätt att vi buntar ihop tekniker och även kanske typ av projekt lite. Det kommer att bli några grupper som blir lite spretigare, för det är några av er som jobbar med ganska spännande tekniker som kanske ingen annan gör, men då kommer ni att hamna i grupper där det är andra studenter som står inför liknande. Och det är egentligen för att ni ska kunna ha lite nytta av varandra i projekten och få hjälp av varandra och ställas kanske inför samma frågeställningar, så ni kan dra nytta och hjälp av alla i gruppen. Och det är vår tanke i alla fall. Vi kommer att köra handledningen som vi har berättat om för de här grupperna. Och vi kan väl bekräfta nu då att David och Sheriff kommer att handleda även i den här kursen. Och Tobbe, de har väl handlett i din kurs som du körde för tvåorna nu, va? Det stämmer alldeles utmärkt det. Ja. Och vad jag har förstått så har alla i tvåan varit väldigt positiva till det. Mm. Ja, det har funkat väldigt, väldigt bra. Så de är ju riktigt varma i kläderna nu och så de snurrar på helt enkelt och fortsätter med handledningen i den här kursen. Jag och John kommer väl att ta en grupp var, sa vi. Vi så får... kommer det väl bli, va? Så vi får vara med lite också. Så jag vet inte hur vi gör, vi drar någon lotta, så det är några stackars grupper som får nitlotterna. Som då är Johan och jag, menar jag. Men yes. Det får ni stå ut med. Ja. Men det är också lite för att vi ska få, det är rätt skönt att ha en grupp i alla fall, så att man inte tappar kontroll eller tappar kontakten med vad som funkar. Och det är väl lite också tanken med de här vloggarna också, att vi är med i processen också och kan liksom sammanfatta saker och ting. Vi får ju ha lite kommunikation med David och Sheriff för att kunna lyfta upp det i de här vloggarna också då, om det är något speciellt. Mm, precis. Och den här kursen, för dig och mig, John, det är ju andra året vi kör den här kursen nu. Vi har inte haft jättemycket projektkurser innan, utan projektkungsexperten sitter ju här nere på något sätt. Tobbe, för du är ju grundare av den här kursen en gång i tiden, va? Ja, jag tror jag har varit med från början och det är sedan 2010. Så det är ett par år sedan. Nu hade jag ju inte förra året då. Men stämmer mina anteckningar så har jag nog haft 198... studenter i den här kursen, så det är 198 projekt som man har gått igenom på ett eller annat sätt. Sen har jag haft handledare och så också såklart, men en stor del har jag nog handlett. Och du har kört lite projekt i tvåorna också som sagt, för där har man ju de här projekten som är mer kundorienterade och större grupper. Precis, framförallt är ju gruppgrejen där en stor del av det som blir nytt, eller vad man ska säga, att man faktiskt har en, dels har man en extern kund. Så man får inte bestämma själv allting, och sen så är man ett antal andra
medlemmar i gruppen också som ska samarbeta och jobba effektivt och sådana bitar. Så det ställer lite andra krav. Mm, man börjar lite lätt i den här kursen och så blir det mer och mer avancerat. Mm. Och det är lite därför vi har dig här idag och redan tidigt också, så att du inte kommer in i slutet, utan vi vill ju liksom försöka nu, eftersom jag och John är lite nya på det här med projektkurser, så skulle vi vilja dra lite erfarenhet av dig och vad är det liksom som gör att man som student lyckas eller misslyckas, för det händer ju tyvärr ibland att man misslyckas med sina projekt också, så du ska få vi ska komma in på det lite snart, men det skulle vara intressant att veta, för jag vet ju och John vet ju vad du sysslar med när du inte står i sal och föreläser och sådär, och jag tänkte du skulle få berätta lite om vad du pysslar med, och din bakgrund kanske kan vara intressant också i det här sammanhanget. Ja, precis. Tobias Olsson heter jag ju då, som sagt. Har varit här på högskolan i Kalmar först och sen universitetet sen 2002 och jobbat framförallt med programvaruteknikskurser, det vill säga kurser som har med just projekt att göra, processer, modellering och sådär. Och själva projektgrejen har väl varit lite min passion, och ja, sett till att alla mjukvaruutvecklande studenter ska ha ett antal projekt helst i bagaget när de kommer ut härifrån. Och inte bara ha examensarbeten då, som man gör ganska, ganska så självständigt, utan även just det här gruppdynamiska projekten också. Och det är ju någonting man får mycket feedback från företag och sådär också, som de uppskattar med studenter som går ut, just att de har alltså vanan att jobba i projekt också. Ja, precis. Det blir en helt annan dynamik när man är flera stycken och man ska versionshantera tillsammans exempelvis. Man ska kunna planera sitt arbete tillsammans och sådär. Och det är en viktig erfarenhet, tror jag i alla fall. Annars så kom jag från ett yrkesliv som spelutvecklare på Massive Entertainment och även jobbat på ABB Robotics med robotsimulering, som är ganska likt spelutveckling egentligen. Men just nu, som sagt, har varit universitetsadjunkt här sedan 2002. Men jag är också faktiskt student, doktorandstudent på 50%. Så hälften av min tid nu för tiden i alla fall minst ligger på forskningssidan, och just nu håller jag på att skriva min licentiatavhandling. Det vill säga ungefär halvvägs till doktor, kan man säga. Och den ska vara i stort sett färdig för tryckning nu efter påsk här. Så det är lite spännande. Mm. Få samla ihop sig så där efter ett par år av funderande och skrivande. Mm. Mm-hmm. Och just doktorandstudierna är ju något som kommer, om man tittar den akademiska stegen, så är det ju egentligen det sista utbildningssteget som finns. Egentligen överhuvudtaget. Alltså, man har sin högskoleexamen som de flesta här kanske läser, eller kandidatexamen som kommer sen, och sen har man master eller magisterstudier oftast i alla fall, och därefter så gör man sen sina doktorandstudier där lissen är en liten halvvägs avstämning. Men ändå som jag förstår det, en examen, va? Man har en licentiatexamen när man har gjort det där. Så att, ja, precis. Man väljer. Mm. Vad är det du gör inom det där då? Ja, där håller jag ju på med mjukvaruarkitektur, kan man säga. Det vill säga hur man gör övergripande ritningar på ganska stora mjukvarusystem. Så att man, precis som vi sa innan här i projekten, kan förstå hur man ska bygga ihop det här systemet. Speciellt om man är många som ska vara och snickra på olika delar, så det är bra att ha en någorlunda väl utarbetad metod för att hur man ska knyta ihop de här bitarna sen. Mm. Så det mer konkret jag håller på med är att jag kikar lite på om de här nu som har snickrat på systembitarna faktiskt har följt den här specifikationen som man har gjort då. Mm. Det är väl... Det är lätt hänt att man säger en sak och så blir det liksom någonting annat när man väl... Precis, alltså det är mycket saker kan ju hända under vägen. Man kanske missförstår den här ritningen som man har gjort på något sätt. Man kanske tror att man har förstått, men när man väl sitter där nere och ska koda så har man inte gjort det riktigt. Mm. Det kan vara så att man har alldeles för bråttom. Man kanske blir väldigt stressad och ska leverera väldigt fort. Det är kanske lite typiskt för just iterativa projekt att man vill pusha leveranser hela tiden, vilket gör att man kan få en press att leverera funktionalitet kanske före att faktiskt se till att koden är snygg och bra och trevlig att jobba i.
Och det där biter den ju kanske förr eller senare i rumpan. Så att man, till slut kör man in i någon typ av vägg. Och varje liten förändring man gör medför så himla mycket mer arbete. Och, så man kommer liksom ingen merstans. Mm. Det vill vi ju liksom undvika. Och ibland så är det ju faktiskt också, kan inte säga inträffat jättemycket i de här mindre projekten, men när man kommer där till slutet så märker man att allting blir lite mer och mer tungrot, och ibland har, kör man ju in i någon slags teknisk återvändsgränd där man liksom, nej, jag kan faktiskt inte, jag kan inte få in det här som jag vill få in, för då går det här där borta sönder. Mm. Jag hinner inte reda ut det här nu på tiden. Mm. Så att försöka göra det, någon form av test av sin implementation, så att se så att den stämmer med ritningen någorlunda. Det är lite det jag håller på med. Mm. Tittar du då på liksom hur man kan automatisera den typen av test, eller hur testar man just arkitekturen på ett bra sätt? Ja, precis. Ja, men det handlar ju om klassiskt så sitter man ju ner ett par stycken, kanske går igenom koden manuellt och tittar att men det där var inte så himla bra kanske, och så här borde vi nog gjort på det här sättet. Men som man förstår så tar ju det en herrans massa tid. Det är väldigt, väldigt nyttigt, men ja, som sagt, i ett stor kodbas så blir det nästan omöjligt att göra. Och speciellt att göra hela tiden. När man ändå är stressad för man har deadlines, så krävs det nästan automatisering och verktygsstöd för det där. Mm. Så vi har jobbat fram ett litet sånt verktyg som vi egentligen har utvärderat under ett antal år, och så är det det min list handlar om. Mm. Presentera den metoden och det verktyget och utvärderingen som vi har gjort. Och det kan jag tänka, men det blir ju extra viktigt ju större projekten är, som du säger, och just när man är många i projekten också, så finns det ju den aspekten av det också, att eftersom man är många så gäller det att vara mer disciplinerad än om man kanske sitter och själv hemma knackar något mindre projekt på. Mm. Och i den här kursen nu så 200 timmar, på ett sätt är det ju väldigt mycket tid att få göra, så jag vet du brukar säga det Tobias, att få 200 timmar och bara få göra vad man vill är ju en gudagåva liksom, att få den möjligheten. Samtidigt så 200 timmar, om man pratar programvaruutveckling, det är kanske inte ett jättestort projekt heller. Nej, det är det ju verkligen inte om man ser till professionell utveckling eller sådär, så 200 mantimmar är ganska lite. Men som sagt, det är ett verkligt bra tillfälle, och jag brukar gratulera dem som går kursen. Att få göra vad man vill under den här tiden är ju ett riktigt, riktigt bra tillfälle. Mm. Så ta det tillfället i akt. Och det är faktiskt, kan jag nästan lova, det enda tillfället under utbildningen där man har så stor frihet, för projekten som kommer i tvåan, där brukar ju vi alla tre och några till vara inblandade och välja ut skarpa kundprojekt åt studenterna, så där har man ju inte valmöjligheten, utan där blir man ju inkastad i projekt. Och på exjobbet så är det väldigt stor fokus på det teoretiska delen, så att där blir det inte jättemycket skrivande heller. Sen finns det lite små projekt här och där man kan styra. Mm. Men ta liksom chansen nu när ni har den att liksom göra någonting här som ni jättegärna får fortsätta med över sommaren också. Det hade ju varit jättetrevligt. Du kommer ju, Tobias, väl att ha de här studenterna samtliga, va? Direkt efter sommaren. Och har du något önskemål liksom, på de som kommer dit? Jag vet att du tidigare i alla fall har sagt att ju mer programmering man har i fingrarna, desto bättre. Absolut. Vi har ju kursen objektorienterad analys och design som kommer direkt efter sommaren. Och då har jag nog alla mjukvaruutvecklande studenter på hela universitetet i stort sett. Så det är en stor hög från Växjö också. Så det är en ganska så stor kurs, men precis som du säger Johan, ju mer programmering vi har, för det är liksom på något vis det gemensamma språket som vi kommer ha där, att kunna programmera, desto bättre är det. Och man märker stor skillnad ifall någon kommer och har programmerat under sommaren till någon som på något vis börjar om lite från noll och ingenting igen, höll jag på att säga, men börjar om till hösten där. Det tar ett par veckor innan man kommer igång. Och då blir man efter ganska, ganska kvickt faktiskt. För det är inte så att vi har tid att gå igenom allting från grunden igen, utan det sätts igång ganska så raskt där.
Så har man tid och också fortsätt gärna med programmeringen i sommar. Det gäller ju dock att man tycker det är roligt också samtidigt. Men det är nästan en förutsättning, tror jag, att klara de här utbildningarna. Att man tycker det är roligt att programmera. Sen är det inte så att all programmering är rolig såklart. Men det måste finnas någon form av, tror jag, grundinställning. Att man tycker det är kul i alla fall. Bitvis. Ja, men det håller jag med om. Hörru du, ska vi de här projekten nu då, om vi tittar lite mer specifikt, eller projekt i allmänhet som du har ju som sagt handlat väldigt mycket studenter, hur skulle du liksom karaktärisera ett projekt, som, vad är det som gör att man som student lyckas med sina projektkurser och vad kanske är det som gör att man misslyckas med dem? Har du några liksom tips? Absolut. Kring det där? Jag har ju sett vissa trender eller vad man ska kalla det genom de åren som jag har haft, och en sak som jag kan se både i de här individuella projekten och även i gruppprojekten är att ja, men de som börjar koda tidigt, de har mycket, mycket större chans att få en bra produkt. För på något vis, till syvende och sist, så handlar det om att ja, men vi måste producera kod som uppfyller någon typ av krav och som vi kan leverera till vår kund, så vi kan få feedback och så kan vi liksom sätta igång den här bollen i rullning. Och ju längre vi drar oss för att faktiskt göra den där första leveransen, desto sämre kommer det gå egentligen. För vi får liksom färre och färre iterationer på oss. Och det kan vi väl säga, bara förra året när vi hade det så märkte vi ju den grejen också, att liksom om man går och väntar och kommer igång med någonting, då brukar det oftast ta längre och längre tid att komma igång överhuvudtaget, och det blir ett sämre slutresultat. Så det är ju en väldigt viktig sak, kan jag tycka. Ja, precis. Och det man inte ska vara rädd för där är att det är bättre att göra ett enkelt hello world för att bara få igång tekniken och få igång utvecklingsmiljön och bara något litet. För tanken är ju att det ska vara ju lite som en snöbollseffekt, att man börjar i det lilla och så rullar det på mer och mer och det blir större och större hela tiden. Och det största hotet egentligen som ni har i de här projekten, och det gäller ju även gruppprojekten, är att de är kalendertidsmässigt är de ganska korta. Så kalendertiden den går hela tiden. Det är ingenting ni kan göra någonting åt överhuvudtaget, utan det kommer rulla på och till slut så är kursen slut. Timtiden som ni har kan ni ju spela lite med. Man kan jobba liksom 4 timmar idag och sen kan jag jobba 8 timmar imorgon och så är jag ledig nästa dag. Men tänk på att kalendertiden, den rullar på. Hur ni än lägger upp det så äts den upp. Så det är någonting att ha i bakhuvudet hela tiden. Ja, men börja koda tidigt. Och det gör ju också att man faktiskt börjar testa tidigt. Och det är också en sån där sak att lyckade projekt, de hittar ganska mycket buggar i sin kod. Man hittar buggarna för att man testar helt enkelt. Och man liksom... Precis. Dels så har man någonting att testa. Det har blivit tillräckligt stort så man liksom... Man måste testa och man hittar då buggar när man testar, för ja, ingen av oss producerar perfekt kod när det börjar bli tillräckligt stort. Det är ju bara att inse. Så hittar man inga buggar, då är antingen så har man gjort alldeles för lite implementation eller så är man väldigt dålig på att testa. Och ingen av de grejerna är särskilt bra. Så hittar man inga buggar i sitt system, då är det ett tecken på att man antingen har man för lite kod i det hela, eller så har man inte testat tillräckligt väl helt enkelt. För buggarna finns där, det kan jag nästan garantera. Så har man mycket buggar här i mitten på projektet om några veckor, så brukar det vara ett positivt tecken. Hittar man inte några buggar alls, då får man nog fundera på att göra någonting åt saken. Och testning är ju ett stort kapitel i sig, och det finns ju mycket man kan säga om testning, men enkelt sett kan man väl säga, försök testa varierat. Att köra samma liksom typ av testning hela tiden och inte hitta några buggar, då måste man göra någon typ av förändring där. Alltså, kanske kör man mycket automatiskt, kanske kör man mycket manuellt, men då kanske man måste byta liksom fokus. Testa på ett annat vis, låta någon annan testa. Ni är ju i grupper som sagt, det är ju byt testtid med varandra. Jag testar ditt system en timme, du testar mitt. Och sån här explorativ testning kan ju vara spännande och sånt där också. Så lita inte liksom bara enbart på en testteknik, utan försök variera det där. Och explorativ testning, det är den här när man liksom bara förutsättningslöst testar applikationen, och det kan ju vara nog så viktigt. Precis.
om man på något vis försöker sitta och göra de saker man faktiskt ska göra i det, den applikation man har tänkt sig att det ska bli. För något som vi upplevde, tror jag, John, om du får stoppa mig om jag har fel, det var ganska många spel förra året som togs fram, och där upplevde jag att man kanske hade lite svårare att testa, för kraven är inte lika tydliga kanske som man, om man gör en applikation där man verkligen har liksom användaren ska göra detta, utan i spelen så tror jag den explorativa testningen blev viktig. De flesta hamnade nog där i slutändan, för att det. Och jag vet inte, har du jobbat, du, i och med att du har varit spelindustrin, alltså just testning är väl, kan jag tänka mig, problematiskt i hela den industrin, eller hur ser det ut? Ja, så är det ju. Alltså, i grund och botten så, ja men vi ska testa att spelet är kul. Och det kan vi nog knappast automatisera på något jättebra vis. Sen kan man säkert automatisera delbitar här i för att se att det funkar och sådär. Men som du säger, spel är, det blir ganska mycket explorativt, och det är mycket beroende på att kraven är så... De är som mjuka. Så att det är liksom inte att vi ska visa summan av den här kolumnen, utan ja, men det ska kännas bra och det ska gå att spela och det ska fungera liksom på, i sin helhet. Och det, ofta är det mycket olika delar som ska fungera tillsammans också i ett spel för att man ska få den där rätta upplevelsen av spelet. Så spel är besvärliga på det viset och kräver mycket. Samtidigt blir ofta spel, åtminstone i sin helhet, lite roligare att testa, för spel är ju roligt att spela. Så, Det är inte kul att sitta med den där inloggningsformuläret för 50:e gången. Nej. Liksom. Det är lättare att få andra att testa också. Det märkte vi ju förra året, när de som gjorde spel där satt de ju ideligen och testade varandras spel och kom också med idéer på, ja men det här borde du kanske göra så här, och liksom lägga till även features och så där. Det kändes som de spelade varandras spel ideligen där, och det är ju ja, det är jättebra. Ja. Absolut. Någonting som jag tycker just i de här projekten då, där man faktiskt får bestämma lite själv vad det är man ska göra. Så det, kanske den absolut viktigaste grejen här är en hög ambitionsnivå. Att man faktiskt siktar ganska så högt med sitt projekt. Och det kan ju vara både att ja, men jag vill lära mig någon ny teknik, eller jag vill göra någon helt annorlunda typ av applikation eller någonting sånt där. Men det som man har märkt, eller som jag har märkt i alla fall, är ju att de här som siktar på något vis på det absoluta minimumet på något sätt, att jag ska göra en blogg. Ja, då hoppar man oftast precis så att den där ribban ska smekas över, och då är det en stor risk att man faktiskt råkar riva ner den där ribban på vägen istället för att man hoppar så absolut högt man bara kan. Så en hög ambitionsnivå, och jag brukar i alla fall säga det, att den här visionen som ska skrivas, jag antar att den ska skrivas i år igen. De håller på, de har lämnat in den idag, den första liksom utkast. Sådär. Ja, men det är toppen. Där kan man ju liksom, det är ju just en vision. Det är inte ett kontrakt mellan er, det här ska exakt finnas med och funka på exakt det här sättet, utan det är just en vision framåt. Och där får man gärna sikta på, ja men vad skulle jag vilja att det här blev egentligen, det här projektet, om man fick mycket mer resurser än vad vi har nu. Exempelvis om man jobbar över sommaren eller kanske ännu längre än så till och med. Och där har man ju jättefördel i att jobba med iterativa modeller också sen, att man liksom, det blir lätt att skala av saker efterhand om man inte når hela vägen fram, utan man kan planera sina sprintar på liksom på ett sådant sätt att man har en backlog där allting ligger och skvalpar det man inte hinner, och då får man ju, som du säger, jobba vidare med det sen, och det är ju bara att fortsätta. Ja, men precis. Det handlar ju mycket om att hitta rätt prioritering i de här projekten. Att få bygga den där lilla snöbollen kanske under de här 10 veckorna eller vad det blir. Och sen kunna rulla vidare på den. Och ha en riktning för sitt projekt helt enkelt. Så satsa högt. Det är en hög ambitionsnivå, tycker jag det är bra. Och ja, tycker att det är kul det här liksom. Ja, precis. Och det blir ju roligt om man har ett projekt man brinner för också. Så är det ju. Precis. Alltså, det är ofta den här kursen, när jag hade den, så var det inte en kurs man kunde liksom tycka var lite sådär halvdan. Så det var väl okej, var inte många som sa. Utan det var antingen högt eller lågt. Ja, precis. Antingen tyckte man det var bästa kursen, eller så tyckte man att det var sämsta kursen.
Och man har ju mycket ansvar själv här som student att faktiskt göra den till en bra kurs på något sätt. Lite saker man kan tänka på är att försöka lägga ner ganska mycket tid i början. Så att man inte som sagt försöker spara de där kalendertiden går hela tiden och ja, spara, liksom lägg tid nu. För det kommer ni ha igen i slutet. Vissa projekt ska jag säga hade eller kan få ett väldigt stort fokus på dokumentation. Och det kan ju ta liksom energi från själva produkten och implementationen som sådan. Nu tycker jag ju att implementation är en typ av dokumentation visserligen också. Men just den här att man gör massa dokumentation för dokumentationens skull snarare än för att man faktiskt har nytta av den. Och där tycker jag att man ska ta de här handledningstillfällena i akt och faktiskt, om man tycker att någonting blir väldigt mycket mer besvärligt än vad det kanske borde vara, så be om råd på de här handledningstillfällena. Kolla hur de andra gruppmedlemmarna har gjort för att hantera sina krav eller jobba med sin backlog eller vad det nu är man har, tycker det är krångligt, eller jobba med testning eller vad det nu är. Så att man inte bara får någon slags pappersprodukt här på slutet som är väldigt mycket på något vis arbete nedlagt på, men det blev bara tummetott av det på sista biten. Så där gäller att hitta en balans där. Ja, och där kan man ju säga det också att om man tittar på just dokumentationen nu så vi gör det på lite annat sätt än när du körde, i och med att vi har flyttat över det eller på annat sätt. Vi använder GitHub Wikis för all dokumentation, och ni som studenter, ni kommer ju att få tillgång till hela gruppens samtliga repon, så att ni har ju den här möjligheten för att ni ska kunna testa de andra skor eller ge feedback och även kunna gå in och titta i dokumentationen på resten av gruppen, så att ni kan ju alltid ta hjälp på det sättet och hjälp på handledning som Tobias säger kring det här. Så nyttja det, och vi har ju inget mål att ni ska dokumentera ihjäl er heller, utan dokumentationen ska ju vara på ett sådant sätt att ni har nytta av den hela vägen, att ni känner att ni kan. Jag vet att du brukar prata om feature creeping, Tobias, och jag tror jag nämnde det på den första föreläsningen här, att man lätt springer iväg liksom. Det är bättre att ha dokumentationen då, ni kommer på den bästa idén, ja men lägg den i backloggen så att ni vet att okej, den finns där, då kan ni släppa den och så ligger den där, och hinner ni så långt så fine, då kan ni börja jobba med den, men spring inte iväg och börja jobba med den där häftiga grejen direkt när ni kommer på den, utan låt den ligga och mogna lite, det tror jag är viktigt. Ja, nej, men det stämmer alldeles utmärkt, för det är ju, när man sitter mitt uppe i en uppgift så är det väldigt lätt att man blir liksom inte nöjd med uppgiften någonsin, utan man sitter där med sitt loginformulär och det blir världens bästa loginformulär visserligen kanske. Men det blir ett loginformulär till slut också. Ja. Precis. Så, och lite där också att faktiskt både ge och ta hjälp av varandra. Det är ju en jättebra tillfälle i de här projekten att byta dokumentation med varandra. Titta hur någon annan gör. Och det behöver inte bara innebära liksom krav och testning och sånt, utan det kan innebära kod också. Nu ska gruppen ha lite gemensam teknik och sådär, så det kommer säkert finnas kanske beröringspunkter i de olika projekten, kan man ju hoppas på. Ja, men varför inte byta kod med varandra? Det är liksom inte en dum idé, utan ja, men jag kan kika hur det är gjort där, och han kör den typen av funktioner eller klasser eller vad det nu är vi gör för någonting, och lägger upp sitt projekt på det här viset. Ja, men det är kanske en bra idé. Så att man kan ha en levande diskussion kring olika typer av lösningar och sådär. Och någonting som ni som har följt, ni var ju en helt gäng i de första JavaScript-kurserna kanske som följde MPI där på YouTube och hans liksom föreläsningsserie där, Fun Function. Så han pratar ju mycket där i det här med också att code reviews, att man helt enkelt tar tag i en kollega och så sätter man sig ner och förklarar koden för en kollega och att man bör göra det på en regelbunden bas. Och det är ju någonting man kan nyttja här i projektet också, just för att få de här ögonen utifrån som liksom kan, och du var inne på det innan, om man tittar på din forskning också, Tobias, där nästan, att man får någon som kommer utifrån och kan se om man håller på att drifta iväg fel. Och det är alltid nyttigt att förklara saker för någon också. Ja, precis. Och jag skulle vilja säga, speciellt om man har kört fast.
Så sitt inte för länge med liksom samma lilla kodrad eller kodsnutt eller vad det nu är. Utan försök få tag på någon då som ni kan förklara det där för, vad det är ni vill göra för någonting. Och ofta faktiskt när man gör själva förklaringen, då inser man själv vad lösningen på det här problemet är för någonting. Så att bara göra den grejen i sig är någonting som kan hjälpa en framåt. Så det tycker jag absolut är en success factor, eller vad vi ska kalla det. Sen har jag en sista punkt här på min lilla lista, och det är att lyckade projekt, de förändrar sig, och det är liksom lite sammanfattning kanske av det vi har pratat om sista tiden här, att ja, men är det någonting som inte fungerar vad gäller dokumentationen eller arbetssättet eller sådär, ja, men då måste man ändra det. Hittar man inga buggar, ja, men jag måste ändra sättet jag testar på. Fungerar inte den här tekniken som jag trodde, ja, men då måste jag hitta ett annat sätt att lösa det här på. Att på något vis bara stånga sig blodig och tro att det kommer lösa sig är ingen bra strategi, för veckorna går så himla himla fort. Så tappa inte liksom veckor på att nästan ha löst någonting, utan se till att ändra er om ni stöter på problem, och använd handledningen och hjälp varandra. Grymt. På tal om, tack så mycket Tobias för det. På tal om det här med veckor som rullar på, ska vi bara ta en liten snabbis innan vi är klara för idag och titta lite på hur vi ligger till nu då. Och Tobias, du känner säkert igen den här, för jag tror att vi har din grund kvar, men vi har modifierat lite kanske. Den här veckan var det ju egentligen målet att man ska titta igenom och läsa igenom, sätta sig in i hur dokumentationen ska gå till, titta på den här exempelwikin där det finns ett exempel på all dokumentation, och påbörja den här visionen och lägga in den i wikin. Och det har ju då 90% gjort, så att där jobbar vi nu med att sätta ihop grupperna. Ni som inte har gjort det, ni kommer ett och få ett mejl av oss med en fråga varför ni inte har gjort det. Och om ni håller på att göra det för fulla muggar, så se till att få in den här och skicka också ett mejl till oss på 1dv431 eller nu.se, så att vi blir uppmärksammade på att ni faktiskt är aktiva, så att ni inte blir avregistrerade. Just det, och ni ska lägga upp en backlog för första veckans arbete i wikin, så att då går ni in och tittar hur backloggarna ser ut. Det här har ni ju ingen, det här blir ju den första iterationen, så ni har ju ingen uppföljning att göra av tidigare sprintar, utan ni går in och helt enkelt skapar en planering för nästa vecka. Och då får ni också ta hänsyn till att måndagen kanske är röd. Funderar ni på att jobba på annandag påsk, ja, men då har ni ju den tiden att planera in också. Men det där får ni ju räkna lite på. Nästa vecka, eller var det någonting mer att säga här om kursuppstarten, John? Nej, jag tror väl att vi har fått med det ganska tydligt upppunktat, tycker jag. Så det... Sen börjar det ju rabbla på. Den enda skillnaden egentligen mot normalveckorna sen är att vi kommer inte ha något handledarmöte nästa vecka. Men ni ska ändå börja och jobba. Och det kanske blir lite dokumentation så här i början. Men jag tror nog att ni kan smyga igång med kodning redan här. Den här elaboration-fasen, och det här är det du som är expert på, Tobias. Men elaboration-fasen som börjar sen vecka 14, det är ju egentligen en fas där man fokusera väldigt mycket på att testa alla liksom tekniker, minimera riskerna ni har, att ni vet att de här teknikerna fungerar ihop med varandra, att ni kan läsa data från den här databasen som ni tänkte, och bara se att allting verkar på något sätt kunna gå att få ihop. Precis, få ihop ett skelett brukar jag säga. Precis. Och det är ju någonting ni ska satsa hårt på i början. Och skulle det vara som så att ni hinner klart med det där på en vecka, ja, då kan ni väl modifiera lite. Då behöver ni inte sitta och testa de här grejerna i 3 veckor om ni vill, utan då kan ni ju glida över i den här construction-fasen som kommer sen. Så ni ska inte ta det här på liksom att det så här det måste se ut. Det är väl mer en vägledning egentligen på något vis. Men det står ganska tydligt vad ni ska göra här. Ni kommer att få information av kursledningen här, när ni kommer att ha handledarmöte och sådär, och vilka grupper ni tillhör. Jag hinner nog inte få ut idag, för klockan är, eller den här veckan, det är snart påsk, utan det kanske trillar ut under nästa vecka. Men vi får se lite hur det ser ut. Men sen kommer handledningen att köra igång i alla fall vecka 14. Och då är det ju som så att då ska ni vara med på handledningarna, punkt slut. Men givetvis, ska man till läkare eller någonting, så får man väl hoppa handledningen den veckan. Men det kan ju vara bra att stämma av lite med era gruppmedlemmar i så fall, vad som har tagits upp.
så att ni ändå håller er informerade, men det blir på ert ansvar. Skulle det vara som så att ni är hos läkaren varenda vecka här fram till slutet, så att ni inte är på något enda handledarmöte, då kommer vi ta lite i örat. Med det, John, då. Har du någonting du har gått och funderat på? Nej, jag tror väl vi har täckt upp det mesta. Som sagt, lyssna på Tobias råd. Han har ju erfarenhet av kursen liksom, så han vet hur man ska tänka, så ta till er av det. Annars är det väl bara att köra igång. Vi tar lite påskfirande kanske. Ja, hur är det? Vad var det sist? Leverpastejen, vad gjorde man? Eller ingen leverpastej på påsk, eller hur gör du? Nej, jag har inte hunnit med något nu. Sill, nubbe, ingenting? Nej, det vi köper. Ja. Nej, fjädrigt. Sådär, ja. Tobias, vad kommer ni att fira påsken någonting? Eller? Ja, jag har en massa födelsedagar sådär, med både svärmor och min pappa som fyller här i början på april. Då, så är det tidig påsk i år, men annars brukar det vara massa födelsedagskalas också. Mm. Men nej, men det blir väl massa mat som vanligt och sådär, och lite fjädrar och sånt. Kan du koppla bort den kommande lissen då? Det finns nog en risk att man kommer ligga. Jag har börjat drömma lite om själva föredraget, kan jag säga. Ja. Det dyker upp lite sådär konstiga drömmar ibland. Så man tänker nog en del på det, tror jag. Ja. Kommer det upp någon fin poster här i korridorerna, så de som är på campus har möjlighet att dyka upp om man är intresserad? Det ska absolut komma upp en poster, en affisch. Men jag har skickat iväg den och den har blivit godkänd och hej och hå, så det är väl tryckning egentligen som är den punkt som ligger på agendan, och det håller inte riktigt jag i. Men antagligen efter påsk någon gång kommer det komma upp fina lappar. Men vi får se, studenterna får hålla koll i korridoren, så är ni ju välkomna på den här. Det är en liten sal, men vi får väl klämma in oss om det skulle bli folkrusning. Det klarar vi nog av, tror jag. Ja, det låter bra det. Men hörde ni, då får ni ha en jättetrevlig påsk. Så ses vi om några dagar igen. Ja, så är det. Hej då. Hej då. Hej.